välkomna till Kökets Middag. Idag så ska vi göra cannelloni som vi fyller med en salsicciakräm. Och så vi sen bakar med en tomatsås och mozzarella. Så det vi gör är att vi gör en salsicciakräm genom att steka salsiccia i olivolja. Och sen så vänder vi ner den i mascarpone som är en italiensk färskost. Sen ska den smaken sättas med pecorino och torkad timjan. Och sen så kommer vi ha världens godaste och enklaste tomatsås. Och den börjar vi med. Så den är på 4 ingredienser. Det är olivolja som du är i nu. Finhackad vitlök. Och sen passerade tomater och vitt vin. Så jag bara blandar ihop allting. Låter den puttra i 10-15 minuter. Smaka av den med socker och salt. Och sen så är den klar. Och under tiden tomatsåsen puttrar, 10-15 minuter, så ska vi igång med den här salsicciakrämen. Och då ska vi börja med att fräsa salsiccia. Och salsiccia, det är en italiensk färskkorv som i detta fallet är smaksatt med svartpeppar och salt. När den här har fått fin färg så ska jag låta den svala lite och sen ska jag vända upp den med pecorinoost, mascarpone och smaksätta med timjan, torkad timjan. Och här, alltså jag försöker hacka i sönder salsiccia lite för att jag vill att det ska vara, alltså när, i och med att de ska ner i de här cannelloni-rören så kan de inte vara hur stora som helst. Osten är riven. Salsiccian är färdigstekt. Nu ska vi blanda ihop den här salsicciakrämen. Nu är fyllningen klar. Nu ska jag fylla cannelloni-rören med hjälp av en spritspåse. Och sen så ska jag sätta ihop min cannelloni-lasagne. När jag har fyllt formen med mina cannellonirör, fyllda med den här salsicciakrämen, då kommer jag slå över eller hälla över den sista av tomatsåsen och dra över mozzarella och sen köra in den i ugnen och baka den där tills den är färdig. Här har vi den, cannelloni fyllda med salsicciakräm med smaksatt med timjan. Sen så har vi en syrlig, god tomatsås toppat med mozzarella som smält i ugnen och sen pecorinoost som tar den här gratängen till oanade höjder. Nu ska jag bara toppa med basilika, sen ska jag äta. Receptet hittar du på köket.se. Tack och hej!